här är vår sista tur med fartquad. Det är fartquad. Ja, fartquad. Kerstin kör mot rätt. Kör då. Nu kör vi. Nu kör vi. Nu kör vi, kör vi, kör vi. Nördar. Nörd. Vi har klätt på oss alldeles för mycket kläder för att inte bränna oss, kanske. Fast det gjorde vi ändå igår när vi hade. Bra hjälm. Helmet. Wow, det kommer kameran här. Flygande. Nej. Vi kör helt enkelt bakvägen dit. Ja. Är det lagom tycker du?